De lurar i skuggorna. Ständigt närvarande. Finns mitt ibland oss. Och när man allra minst anar det. Många fruktar dem. De flesta gör allt de kan för att undvika dem. Ni vet nog vilka jag talar om. Siffrorna. Ja, det är ju tyvärr så att det är många som har svårt för att memorera siffror. Och särskilt när de uppträder i flock. Men nu kan ni andas ut. För med rätt minnestekniker så kan man komma ihåg i princip hur många siffror man vill utan någon större ansträngning. Och lura i vem som helst att man är ett siffergeni. Och i den här videon så kommer ni förstås att få veta precis hur det här går till. Men innan vi går in på själva systemet så skulle jag vilja ta med på en mysig liten uppvärmningstur där vi ska associera några bilder två och två till varandra. Så häng med! Vi börjar med ett kort besök i Paris. Ulala! Ja, välkommen till Paris och denna vackra vy över Eiffeltornet som vi idag ska associera med ett gäng månar. Och här kan du förstås göra precis som du vill. Jag kommer dock att ge ett förslag på en association till varje bild så att du har något att utgå ifrån. Förslaget här är att man kan tänka sig att Eiffeltornets fantastiska gravitation och tjusningskraft har dragit till sig tre stycken månar som står nu och roterar runt och runt och runt det här tornet. Så nu kan man alltså inte bara se Paris här uppifrån utan också de här månarna. Sen går vi vidare till Sverige. Som vi ska förknippa med en dolk. Och det är viktigt nu att det inte är något svärd eller någon kniv eller sådär. Utan en sån här halvlång, lite gammaldags dolk. Och för att få ihop den här bilden så skulle vi kunna föreställa oss att vi tar en dolk. Och sticker ner någonstans här i Skåne. Och sen så bara drar rakt upp genom Sverige. Och det flyger granar och röda stugor längs med vägen. Sen hoppar vi till den här vackra motorcykeln som vi ska förknippa med en kamel. Och det här kan man förstås göra på en massa sätt, men det lättaste är väl att tänka sig att det helt enkelt är en kamel som sitter på motorcykeln och kör den. Och kanske kan man tänka sig att kamelen har lite extra bensin där i pucklarna, fast förmodligen så är det nog mest fett. Sen har vi kommit till Napoleon som vi ska förknippa med tofsar. Och då skulle man till exempel kunna tänka sig att Napoleon på sin kröningsdag har fixat till håret lite extra fint sådär. Så han har satt upp till små tofsar och så får kronan sitta ovanpå där sen när han blir krönt till kejsare. Lite piffigt sådär. Så Napoleon och tofsar. Sen har vi Sputnik som alltså är den första satelliten som någonsin skickades upp i rymden av Sovjetunionen. Och den ska vi förknippa med Luke Skywalker. Och om du mot förmodan inte känner till vem Luke Skywalker är så kan du bara föreställa dig vilken person som helst som heter Luke. Så han kanske sitter uppe på Sputnik och tittar ner över jorden. Sen har vi kommit till den näst sista bilden som föreställer Sveriges riksdag och den ska vi förknippa med Marabou. Och då kan man förslagsvis tänka sig att Sverige har blivit sponsrat av Marabou så att varje morgon får riksdagsledamöterna varsin Marabou-chokladkaka när de går in så att de har någonting att smutta på ifall det skulle bli lite torrt sådär. Och även i bakgrunden här så ska man kunna se en stor Marabou-kaka för att verkligen visa att Sverige är sponsrat av Marabou. Och slutligen så har vi Elvis Presley som vi ska förknippa med en kaka. Och då kan vi tänka oss att vi
äntligen har fått biljetter till en Elvis Presley-konsert. Vi är här och vi ser kungen live och det är helt fantastiskt. Men då plötsligt så är det någon illmarig person i publiken som tar en kaka och kastar i bröstet på Elvis så att han dör. Ja, det är ju otroligt tragiskt, speciellt när vi äntligen har kommit över de här biljetterna och allt. Men shit happens. Så kaka och Elvis. Välkommen tillbaka. Nu är du säkert uppvärmd och redo att gå in på själva siffrorna. Anledningen till att det är så svårt att komma ihåg siffror är förmodligen att de för de flesta ter sig rätt så meningslösa. Om man ser en lång radda med siffror så säger det ofta inte så mycket. Alltså, siffrorna skulle lika gärna kunna stå i en annan ordning eller baklänges eller vara helt andra siffror och det skulle se ungefär likadant ut för dem. Och på grund av detta så fungerar det inte heller att försöka placera ut siffrorna i ett minnespalats. Alltså om man skulle se framför sig att man hade en etta på huvudet och en femma i örat och en sjua i ögat så skulle man ganska lätt blanda ihop det här efter ett tag. Och man skulle lika gärna kunna ha en tvåa på huvudet och en åtta i örat och en nia i ögat. Så hur ska man då göra det lätt att memorera det här svårmemorerade? Ja, den bästa metoden som man har hittat hittills går ut på att helt enkelt inte memorera siffror överhuvudtaget. Och det här fungerar så att man byter ut siffrorna mot någonting som är lättare att komma ihåg. Ja, du visade rätt. Roliga bilder! Och ett av de enklaste sätten att göra detta på är att använda sig av det som jag brukar kalla för ljudsystemet. Också känt som The Major System. Och detta system bygger bara på den här lilla tabellen där varje siffra motsvarar ett eller ett par konsonantljud. Och egentligen kan man se det som att man bara behöver komma ihåg ett konsonantljud per siffra. För de ljud som står tillsammans görs nämligen alltid på samma ställe i munnen. Noll till exempel motsvaras alltså av S och Z. Om man säger S, Z så känner man att det är samma ljud fast det ena är tonat och det andra inte. Och samma med T, D, båda görs där framme i munnen. F, V, båda sätter man ihop läpparna för att göra. Och P, B på nian, också samma ljud fast med lite olika toning. Och den här tabellen kan man alltså lära sig ganska så snabbt. Men för den som vill ha så finns det några små tips på hur man kan gå tillväga lite längre ner här på hemsidan. Och när man då har lärt sig det här så kan man göra om siffror och tal till ord genom att först omvandla siffrorna till konsonantljud. Och sedan placera in vokaler emellan. Och det här kanske låter lite krångligt, men det kommer säkert att bli tydligare när vi gått igenom några exempel. Så om vi börjar med att ta det lättast möjliga exemplet, nämligen att göra om en enstaka siffra till ett ord med hjälp av den här tabellen. Då börjar man då med att titta i tabellen vilket ljud som motsvaras av den här siffran. Och fyra motsvaras i det här fallet av R. Just det. Och sen kan man då stoppa in vokaler antingen innan eller efter eller både innan och efter det här R-ljudet för att bilda någon slags ord. Det skulle kunna bli till exempel år eller ro eller ru från Nalle Puh eller åra, så sätter man både innan och efter. Man skulle till och med kunna göra orre av det här. Det kan man ju tänka då att det inte skulle funka eftersom att det är två R i ordet och det kanske skulle bli 44 då. Men man har valt att i det här systemet bara räkna ljuden och inte bokstäverna. Så att man ska alltså inte behöva veta hur ordet stavas för att kunna göra om det till en bild. Eftersom det bara är ett R-ljud i orre så blir det bara en 4. Om man däremot skulle ha ett rör som bild, då skulle det bli 4, 4, två stycken R-ljud alltså. Så det kan man ha istället för 44. Om vi tar något som är snäppet svårare, 25. Då får man titta igen då vilka ljud som motsvaras av de här siffrorna i tabellen. Och sen när man har lärt sig tabellen så behöver man förstås inte titta längre utan då går det bara automatiskt. Men om vi tittar efter då först här, 2. Det motsvaras alltså av N eller ng-ljudet. Men N-ljudet kanske är lättast att tänka så här i början. Och sen så 5 som motsvaras av L, precis. Så det var alltså N och L och sen så kan man då sätta in vokaler runt omkring.
Och ofta så brukar det hjälpa ganska bra att försöka säga de här ljuden för sig själv och se om det är något ord som poppar upp. NL, NL, NL. Då kanske man kommer att tänka på nål till exempel. Väldigt bra bild som man kan ha istället för 25. Eller nalle brukar jag använda. Man skulle kanske kunna tänka sig att även Nils skulle fungera. Men då får man vara försiktig för att då har man alltså stoppat in ytterligare ett konsonantljud. Man kan alltså använda vokaler hur som helst eftersom att inga vokaler motsvarar några siffror i den här tabellen. Men så fort man använder någon mer konsonant så innebär det att man också lägger till ännu en siffra. Så Nils, det är alltså tre konsonantljud, N, L, S, vilket motsvarar alltså 2, 5 och så 0 som motsvaras av S. Så om man ska minnas 250 kan man tänka Nils, men det funkar inte för 25 alltså. Och om vi hoppar ytterligare en nivå upp till det här tresiffretalet, 941, så får man återigen då titta i tabellen. 9, hittar du den någonstans där? Ja, det motsvaras alltså P eller B. 4, sedan tidigare vet jag att det motsvaras av R. Och 1 motsvaras av T eller D. Och då kan man pröva att säga för sig själv då, till exempel P, R, T. Kanske man kommer tänka på pirat eller parti, party. Man skulle kunna, om man hade B istället för P i början, kan man tänka på bröd eller brat, Bart Simpson och så vidare. Men det här blir lättare och lättare ju mer man övar på att omvandla tal och siffror till ord. Ja, jag hoppas att du har hängt med ungefär på hur det funkar. Annars kan du förstås gå tillbaka och titta på det här en gång till. Och sen då när man har lärt sig att göra om tal till ord så måste man förstås lära sig att även omvandla tillbaka de här orden och bilderna till siffror. Annars är det ju ganska meningslöst med det här systemet. Men det är som tur är den allra enklaste biten. För då har man ju alltså ett ord framför sig och så kan man bara börja med att tänka bort alla vokaler. Eftersom att de inte motsvarar några siffror så är det bara strunt i dem. Och sen så tittar man helt enkelt vilka siffror som de här ljuden som man har kvar då motsvarar i tabellen. Och om vi börjar med ben som exempel, då tänker vi bort E först då, eftersom det är en vokal. Och sen är det alltså B och N. Går du hitta dem? Du kan ta lite tid på dig att leta upp dem i tabellen. Du får gärna pausa om du vill. Och sen kan du fortsätta och se om du hittade rätt siffror. Har du hittat det? Ja, B motsvarar alltså 9 och N motsvarar 2. Så ben skulle alltså motsvara talet 92. Om vi sen går till kalas så gör vi samma sak. Tänker bort vokalerna. Och sen så har vi K, L, S. Och det blir? Precis, K, 7, L, 5, S, 0. Så 750 kan man alltså komma ihåg genom att tänka på ett kalas. Och sen har vi då frisyr. Som blir, lite knepigare, men då får man titta igen då. F är alltså 8, R är 4 och S är 0. Och sen har vi en 4 igen då, när R är på slutet. Så 8404 frisyr. Bra, det känns som att det börjar bli lite varm i kläderna och då kan vi väl gå vidare till det verkligt spännande här. Då tänkte jag att vi nu ska göra ett litet allmänbildningstest som du antagligen med hjälp av det här systemet och lite grann det vi gick igenom tidigare kommer kunna svara alldeles utmärkt på om du tänker efter en liten stund. Så den första frågan kommer här. Hur många meter högt är Eiffeltornet? Pausa och tänk efter. Jag tror att du vet svaret. Rätt svar är 324 meter. Hängde du med? Oavsett vad så kan jag förklara hur det här gick till då. Alltså, du kommer säkert ihåg att vi har associerat Eiffeltornet med månar. Och om man då kollar på ordet månar och sen gör precis som tidigare, tänker bort vokalerna och tittar i tabellen vilka siffror som motsvaras av dessa tre konsonantljud så kommer man att finna att månar blir 3 som motsvaras av M, 2 som motsvaras av N och 4 som motsvaras av R. Alltså 324.
Så dessa månar var alltså en slags kod för att du skulle minnas att Eiffeltornet är 324 meter högt. Om vi tar nästa fråga. Hur många mil långt ungefär är Sverige från norr till söder? Du kan pausa och ta en stund och tänka. Lyckades du få till det? Ja, vi får se. Rätt svar är dolk. Vilket då förstås måste göras om till siffror genom att man tänker bort O-et och sedan översätter man tabellen till 157. Alltså 157 dolk. 157 mil. Hoppas att du känner att du börjar hänga med. Vi tar nästa fråga. Hur många watt motsvarar en hästkraft? Och en hästkraft fick det här för att då är den här motorcykeln. Men frågan är så här, hur många watt motsvarar en hästkraft? Ja, precis. Kamel, vilket alltså blir KML och motsvaras av 735, alltså 735 watt. Bra jobbat, du verkar vara en riktig höjdare på frågesport. Sen går vi vidare till Napoleon och frågan här då är, vilket år kröntes Napoleon till kejsare av Frankrike? Tofsar, TFSR. 804 år 1804. Bra. Sen så går vi vidare till Sputnik. Och frågan här är då, vilket år på 1900-talet sköts Sputnik upp? Det är alltså endast två siffror att leta efter, 1900-någonting. När sköt ryssarna upp den här första satelliten? Luke 57 57, 1957. Bra. Snyggt jobbat. Sen hoppar vi till en fråga om Sveriges riksdag som du kanske redan känner till svaret på. Men om du som jag har lite svårt med att komma ihåg exakt hur många riksdagsledamöter Sverige har så har du nu lite hjälp med på den här bilden. Så frågan är alltså, hur många riksdagsledamöter har Sveriges riksdag? Marabou, MRB. 349. Perfekt, kommer du aldrig glömma det igen. Och den sista frågan, vilket år på 1900-talet dog Elvis Presley? Just det, kaka. 1977. Härligt! Ja, visst är det helt fantastiskt. Och med lite träning så kommer du både kunna göra om siffror till ord och läsa ord och bilder tillbaka till siffror helt obehindrat. Det är som att lära sig ett litet alfabet bara. Och för att du snabbt ska bli bra på det här så har jag förberett några spännande och roliga övningar åt dig här längre ner på hemsidan. Så gör gärna dem. Och varmt välkommen in i en värld där siffror inte alls är skrämmande, läskiga och svåra att komma ihåg. Utan tvärtom bland det allra roligaste. Lycka till med övningarna så ses vi i nästa nervkittlande lektion. Ha det bra så länge!